Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. ሰላምን ጸጋና የክርስቶስ ምስኩልኩም እዩ አና ሓውኩም ሰላሐዲን ምስሓውና ሰሚና መጺና ዘለና Guds frid med er alla, där är broder Saladi med er broder Sem. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ክንካፈል ኢና Och idag ska vi få ta del av ordet i det här programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. ምክንያቱ መዓልትና ድመስሎ ነቲ ሒዝናዮ ዘለና ቃል እዩ Och det är för att vår dag liknar med det ord som vi bär för den dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ድምፂ አምላኽ ካብ ኩሉ ይዓቢ ዝብል እዩ Och dagens ord det är Guds röst är större än allt annat. ክሳብ ክንደይ ድምፂ አምላኽ ኣብ ህይወትኩም ካብ ኩሉ ድምፅታት ዝዓበየ ስፍራ ዘለዎ Till vilken nivå har Guds röst plats i era liv? ክሳብ ክንደይ ንእግዚአብሔር ትፈልጥዎ ኣለኹም ክሳብ ክንደይ ንኣምላኽ ትኽተልዎን ትእዘዝዎን ኣለኹም ድውሰን ክሳብ ክንደይ ቃሉ ኣብ ህይወትኩም ዓበ ስፍራ ኣለዎ Det som avgör hur ni växer i Gud, hur ni följer Gud, det är till vilken nivå ni värdesätter hans ord i era liv. ኣቦና አብርሃም ካብቲ ሓደ ዓበ ዝገበሮ ንናይ እግዚኣብሔር ቃል ኣብ ህይወቱ ስለ ዘዕብየ እዩ Vår far Abraham, varför man gjorde honom till en stor person, det var för att han lyssnade till Herrens ord. ስለዚ ንናይ እግዚኣብሔር ቃል ኣብ ህይወቱ ዓበ ስፍራ ዝሃበ እቲ ቃል ድማ ነቲ ሰብ ኣብ ህይወቱ ዓበ ገብሮ Eftersom när en person ger en stor plats för Herrens ord, ordet gör att den personen blir en stor person också. መጽሐፍ ቅዱስ ዘፍጥረት ምዕራፍ 22 ካብ ጥቕሲ ሓደ ከም ዝብል I första Moseboken kapitel 22 från vers 1. ድሕሪ እዚ ነገር እዚ ከዓ ኮነ ኣምላኽ ንኣብርሃም መከሮ በሎውን ኣብርሃም ንሱ ከዓ እኒኹ በለ እምበኣር እቲ እትፈትዎ ሓደ ወድኻ ይስሐቅ ወሰድ እሞ ናብ ምድሪ ሞርያ ኪድ ኣብኣ ድማ ኣብ ሓደ ካብቲ ኣነ ዝነግረካ ኣኽራን ንዝሓርር መስዋዕቲ ሰዋኣዮ በለ ንጽባሒቱ ድማ ኣብርሃም አንጊሁ ተንስአ ኣድጉ ጽዒኑ ክልተ ጉዙኣት ወዱ ይስሐቅን ምስ ወሰደ ዝሓርር መስዋዕቲ ዝኸውን ዕንጨይቲ ፈለጸ ተንስኡ ድማ ናብቲ ኣምላኽ ዝነገሮ ቦታ ከደ Från vers 1 står det: En tid därefter satte Gud Abraham på prov. Han sade till honom, Abraham. Han svarade, ja, här är jag. Då sade han, ta din son Isak, din enda son, som du älskar, och gå till Moria land och offra honom där som en brännoffer på ett berg som jag ska visa dig. Tidigt nästa morgon sadlade Abraham sin åsna och tog med sig 2 av sina tjänare och sin son Isak. Sedan han hade huggit ved till brännoffret gav han sig iväg mot platsen dit Gud hade sagt åt honom att gå. እዚ ቃል እዚ እንድሕር አንቢብናዮ አብርሃም ዘሰንብል ሕቶ ኣምላኽ ሓቲትዎ När vi läser den här versen, det var en skrämmande fråga som Gud frågade Abraham. ኢሳቅ ማለት ንኣብርሃም ቀሊል ነገር ኣይኮነን Att förstå Isaks betydelse för Abraham, det är inte en liten sak. ምክንያቱ ኣብ ዘመን እርጉንኡ ዝወለዶ እንኮ ወዲ እዩ Och det var för att han hade fött honom i hans äldre dom. ምክንያቱ ኢሳቅ ንኣብርሃም እቲ ዝኸበረ ካብ ኩሉ ነገሩ ኢሳቅ እዩ ነይሩ Det viktigaste som han hade värdefullaste, det var Isak för Abraham. ግን እቲ ዝገርመኩም ኣምላኽ ልዕሊ ኢሳቅ ኣብ ኣብርሃም ቦታ ከም ዝነበሮ ኣብዚ ኢና ንሪኦ Och det är här vi ser att Gud hade större plats i Abrahams hjärta än vad Isak hade. ኣምላኽ ንኣብርሃም ሞኪርዎ እዩ Abraham hade Gud i sin fäste. ኣምላኽ ንኣብርሃም ሞኪርዎ እዩ Herren Abraham hade Gud till sin fäste. ብኻልእ ኣዘራርባ ክሳዕ ክንደይ ንእግዚኣብሔር ከም ዝፈርሕ እግዚኣብሔር ተዓዚብዎ እዩ Och till vilken nivå Abraham fruktade Gud, det var här Gud såg det. ማለት ንኣምላኽ ፍርሓት ኣለኒ ስለ ድበልና ይኮንና ንኣምላኽ ፍርሓት ደለና Det är inte för att vi säger jag har Guds fruktan, att vi har Guds fruktan. ተፈቲና ምስ ወፃና ይፍርሓትና ዝፍለጥ Det är när vi har gått igenom prövningen, vår fruktan testas. እቲ ዝገርመኩም ኣብርሃም ነቲ ዝሰምዖ ድምፂ ከይተወላወለ አንጊሁ ተንስአ ይብል ቃል ኣምላኽ Guds ord förklarar för oss att Abraham utan ens tveka, han gjorde det Herren hade sagt till honom. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብርሃም ድምፂ ኣምላኽ ዘለዎ ኣኽብሮትን ፍርሓትን ይነርኢ Så med andra ord, det vi ser här, det är respekten Abraham har för Guds röst. ክሳዕ ክንደይ ኢኹም እግዚኣብሔር ኣምላኽ ግደፍዎ ንዝብለኩም ንኽትገድፍዎ አንጊህኩም ትትስኡ Till vilken nivå är det att ni släpper de sakerna som Gud säger, släpp det, att ni gör det på en gång? ክሳብ ክንደይ ንድምፂ ኣምላኽ ንኽተሎ Till vilken nivå följer vi Guds röst? ክሳዕ ክንደይ እቲ ድምፂ ንዝብለና ንምግባር ሬዲ ኢና Till vilken nivå är vi redo för att göra det rösten säger till oss att göra? መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዘፍጥረት 22 ውርድ ኢልኩም ጥቕሲ 12 När vi ser i första Moseboken kapitel 22 i vers 12. ካብ 11 ክንጅምራ ኢና Vi kommer starta från vers 11. ከምዚ ይብል መልአኽ እግዚኣብሔር ከዓ ካብ ሰማይ ፀዊዑ ኣብርሃም ኣብርሃም በሎ ንሱ እውን እኒኹ በለ ንሱ ድማ
ነዛ ሓደ ውሉድካ እኳ ካብ ዘይከላእካንስ ንእግዚአብሔር ከም እትፈርሕ ሕጂ ፈሊጠ ኣለኹሞ ኢድካ ኣብዚ ውሉድ ኣይትዘርግሕ ገለ እውን ኣይትግበሮ በለኒ። Från vers 11 står det: Då ropade Herrens ängel till honom från himlen. Abraham, Abraham. Han svarade, jag är här. Då sade han, lyft inte din hand mot pojken och gör inte något mot honom. Ni vet ju att du fruktar Gud när du inte ens har undanhållit din enda son. Abraham ኦሬድ ንወዱ ሕሊፉን ኣምላኽ ይዎ Abraham hade redan i förväg offrat sin son och gett den till Herren. ኣምላኽ አብርሃም ነቲ እሱ ዝበሎ ከምዘይምለስ ስለ ዘስተውዓለ ግደፍ አብርሃም ይልዋ መጨረሻ Och eftersom Gud såg att Abraham inte skulle vända sig tillbaka från det Gud hade sagt till honom, då sa han till hans stopp. ነዚ ሓደ ውሉድካ ነዚ ብሉፅ ውሉድካ ነዚ ትፈትዎ ውሉድካ ኣሕሊፍካ እኳ ካብሃብካኒ በቃ ንዓይ ከም ትፈርሕ ኣረጋጊፀሉ ኢሉ Eftersom att du var villig att offra din enda son som du älskar, som du värdesätter, som betyder mycket för dig, nu vet jag att du fruktar mig, så här en Gud till honom. በዓል አብርሃም ንኣምላኽ ክሳዕ ክንዲዚ ክገድፍሉ ድልዋት እዮም ነይሩ Vår fader Abraham var redo till den här nivån att offra för Herren Gud. ክሳዕ ክንደይ ከንስኹም ብሩኻት ንድምፂ ኣምላኽ ኣብ ሂወትኩም ምስ መፀ ነቲ ድምፂ ንምኽታል ክትገድፍዎ ዘለኩም ነገር ንምግዳፍ ክሳብ ክንደይ ሬዲ ኢኹም Så mina syskon, till vilken nivå är ni redo att lämna de saker Gud säger till er lämna? ሪኹም መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 10 ጥቕስ 4 När vi går till Johannes evangeliet kapitel 10 vers 4 ከምዚ ይብል ነተን ኣባጊዕ ምስ ኣፈሮም ድማ ቀቅድሚኤን ይኸይድ እተን ኣባጊዕ እውን ድምፁ የደልየ ኢሎሞ ይስምዖ Det står, när han hade fört ut alla sina får går han före dem och fåren följer honom eftersom de känner hans röst. ሪኹም እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ ሂወትና ዝጓስየና ንድምፁ ብምስማዕ ኢና ደድሕሪኡ ንኸይድ För att Herren Gud är vår herde så vi följer efter hans röst. እንተ ደኣ ድምፁ ዘይንሰምዕ ኮይና እንተ ደኣ ንድምፁ ዘይንኽተል ኮይና እንተ ደኣ ንድምፁ ዘይንእዘዝ ኮይና ናይ እግዚአብሔር ጉስነት ኣብ ሂወትና ክንሪኦ ኣይንኽእለን ኢና Så om vi inte följer hans röst eller lyssnar på den eller följer efter den, så kommer vi inte kunna se Herrens hederskap i våra liv. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ሳሙኤል ምዕራፍ 15 ጥቕሲ 22 Därför när vi läser i första Samuelboken kapitel 15 vers 22 ከም ዝብል ሳሙኤል ከዓ ንእግዚአብሔር ዝሓርር መስዋዕትን መስዋዕት ሕሩድን ከም ምስማዕ ድሃይ እግዚአብሔር ገይሩ ዶ ይሕጉሶ እዩ እንሆ ምስማዕ ካብ መስዋዕት ጽን ምባል ድማ ካብ ስብሒ ዓውድ ይበልጽ Då sa Samuel, behagade Herren med brännoffer och slaktoffer lika mycket som att man lyssnar till Herrens röst. Se, lydnad är bättre än offer och lyhördhet bättre än bagars fett. ሪኹም እግዚአብሔር ኣምላኽ ካብ ኩሉ ንገብሮ ነገር ንላዕሊ ንድምፁ ዘለና ምእዛዝ ኣዝዩ ዘኽብሮ Så Herren Gud, mer än vad vi gör allt för honom, det är hans viktigaste, han vill att vi ska lyssna till hans röst. እግዚአብሔር ኣምላኽ ከም ምስማዕ ድምፁ ገይሩ ዘሕጉሶ ነገር የለን Det finns ingenting som behagar Gud mer än att vi lyssnar hans röst. ቃል ኣምላኽ ድምፂ ኣምላኽ ይንስማዓዮ Så Guds ord är Guds röst och låt oss lyssna till det. መንፈስ ቅዱስ ኣብ ልብና ድቕምጠና ቃል ንተኣዘዞ Låt oss lyda de ord som den heliga ande har lagt i vår hjärta. ሽዑኡ መዝሙር ዳዊት 23 ኣብ ሂወትና ክንሪኦ ኢና Då kommer vi få se resultatet av Psaltaren 23 i våra liv. እግዚአብሔር ጓሳይ ዝጎድለኒ የለን ይድብል Det står, Herren är min herde, mig saknas det ingenting. ኣምላኽ ግን ድምፁ ደይትሰምዕ እንድሕር ኮንካ ጓሳይኻ እኳ እንተኾነ ክጓስየካ ግን ኣይክእልን እዩ Så även om Herren Gud är din herde, men om du inte lyssnar hans röst så kan han inte vara din herde. ምክንያቱ ነባጊዑ ቀቅድሚኤን ይኸይድ ይድብል Det står att han går före sina får. ድምፁ ስለ ድሰምዓኻ ኣይስዕብዎ ይድብል Och för att de hör hans röst och följer dem efter honom. እቲ ጓሳ ቀቅድሚኢ ተናባጊዕ ከዓ ብድምፁ እንዳሰዓባ ደድሕርየ እንድመፃ Så herden går framför och fåren går efteråt. ስለዚ ድምፁ እንድሕር ደይንሰምዕ ድምፁ እንድሕር ደይንኽተል ኮይና ክንስዕቦ ኣይንኽእለን ኢና Så om vi inte är villiga att höra hans röst eller inte lyssna på hans röst, så kan vi inte följa efter honom. ድምፁ ምስማዕን ምኽታልን ንላመድ Låt oss lära oss att lyssna och höra hans röst. ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.